Jag skulle vilja starta med att tacka för att ni är 700 stycken nu som följer mig. Hallå! Jag vill bara börja lite lätt med att tacka er för att ni har valt att följa mig på den här resan. Som ni såg i introt lite här nu så har jag gjutit upp ett gäng gossiga beten till er. Lite sådana här rackare. Eller till er, säger jag. Till en av er. För att visa min tacksamhet för att ni följer mig på den här kanalen. Så tänkte jag göra så att jag letar ut 12 stycken utav den här gubbens fantastiska lilla jigg, Lillnättan, i ja, men någonting som jag har förtroende för. Det här är lite lätt pärlemå eller så här highlightpulver i lila ihop med lite holografisk silver, 2 storlekar flakes i den här. Syns mycket bättre i vattnet än vad det gör här. Men vill du vinna dem så får du faktiskt hänga med till slutet den här. För jag tänkte bara ta er tillbaka till var vi började denna resa någonstans. Det är ju så att jag startade kanalen någon gång för, vad kan det vara? Men det är nog inte riktigt 7 år sedan, men inte långt ifrån faktiskt. Vi hade flyttat hit till detta huset. Jag hade flyttat upp till Lidköping från Göteborg. Och jag var väl ganska sugen på att liksom starta en YouTube-kanal med flugbindning. Jag hade otroligt mycket inspiration av Eivind Berulsen på den tiden. Och jag ville göra liksom min tolkning också på flugbindning och så vidare.
ja, men sagt och gjort, kom väl igång hyfsat med det. Stagnerade lite. Vet inte riktigt vad som hände, men det är väl egentligen strunt samma bara vad som hände. Jag vill bara säga som så här att otroligt kul att just ni har börjat följa mig nu. Och jag har fått en otroligt stor nytändning efter att jag och Micke blev polare. Vi startade podd, vi körde på, han pushade mig lite till att faktiskt dra igång det här igen. Så det har jag gjort nu. Och jag tänkte ta tillfället att som sagt och tacka er för att ni hänger med. Och tänkte ställa lite frågor också. Vad är det någonting som ni tycker att ni skulle vilja se mer på den här kanalen? Då får ni jättegärna kommentera här nere. Så ska jag försöka liksom se om jag kan hjälpa er. Eller hjälpa er. Men se om jag om vi kan nå dit som vi skulle vilja. Mina planer med kanalen är att om jag har liksom, lite reviews att göra kanske. Jag tänkte ja, men, grotta ner saker som rör mitt fiske. Kanske kan hjälpa någon av er också att komma igång. Det är väl mina tankar. Mer fiskevideos, mer blandat allting. Jag skulle inte vilja måla in mig i ett hörn utan verkligen liksom ta detta så långt det bara går. Eller så långt jag vill och göra det jag vill med det. Men hur ska ni då göra för att vinna de här små rackarna? Kommentera där nere. Vilken färg på abborrebeten kommer du fiska med och har du mest tro på den här sommaren? Eller sommaren, detta året rättare sagt. Och sen så skulle jag vilja att du kommenterar ditt Instagram-namn där nere. Det är de kriterierna som finns. Vilken färg kommer du fiska med och ditt Instagram-namn? Skulle du vilja dela den här videon på din Instagram och så vidare så får du jättegärna göra det. Det är inget tvång överhuvudtaget utan du gör som du vill. Jag kommer därefter att köra någon form av generator, så här namngenerator. Som random kommer plocka ut en av er som vinner nästa så kontaktar jag er via ett DM på Instagram. Så vill du vinna dem, kommentera färg, ditt Instagram-kontos namn och så kontaktar jag er via DM. Tusen, tusen tack! Och är du ny på kanalen och hittar den här videon får du jättegärna följa mig. Här kommer du hitta massvis med grejer för fiske, fiskerelaterat content som kanske du just du tycker om. Så gilla videon, tryck på prenumerera om du inte gör det och tack som fasen. 700 följare är helt galet.